kanske lika bra. Faux and oh! Välkomna hit! Va? Varför är den sur? Hur roligt sitter det här ut i skärmen? Välkommen Omar. Jag säger bara varning, de här har suttit här och slagits med de här emojisarna. Alla tre faktiskt, erkänner. Hej allihopa, vad kollar vi där? Hej! Men hörni, ni har ju gått vidare från andra chansen. Ja. Ser du vad glad och peppad du är? Ja, men alltså, ni känns fortfarande lika så här extas som direkt efter. Vi är faktiskt väldigt hype efter det, för det var så här, man vart skithype när det väl hände. Och sen fick man en liten dipp, där man bara så här blev fett trött för man har jobbat väldigt mycket och så. Mm-hmm. Men sen så nu, så snackade vi om det idag när vi poddade och vi bara insåg det igen, så det är därför vi blev hype igen. Så träffade vi dig, allting bara förgylls. Ja, men gud, jag förstår. Men hur mår ni då? Ni har inte kommit in i den här mellosjukan. Nej. Det är det enda ni snackar om. Ni har snackat om könshår, kåtkatt. Det var en emoji vi snackade om. Det här, alltså... Det vill vi se bilder från när vi var barn. Och då kommer man in på könshår och kåta. Men kåtkatt, det är en kåtkatt, en taggad katt. Men hörni, apropå det här med kåta katter och sånt där, inte vet jag, men ni sjunger ju så här: every time you bake I wanna eat cake. Jag sjunger så. Ja, förlåt. Berätta lite om den meningen. Vad menar du? Vad tänker du? Grejen är att tjejen är så, men hallå, varför finns de här? Är det för att låta dem sitta där eller? För att de inte ska låta i alla fall. Berätta nu om I wanna eat cake. Alltså grejen är att vi har inte varit med och skrivit den här låten, utan de som har skrivit den här låten heter Tony Nilsson och Mutt Lang. Så att vi har inte liksom lagt ner vår själ och liksom våra känslor in i den här låten sen första början, för att ja, som sagt, vi har inte skrivit den. Så att vi vet inte riktigt vad den linen menar. Ja, jag tror det är sexuellt menat. Jag tror absolut inte det är sexuellt menat. Jag tror bara att det är någon klyschig jävla... Ja, men så här... Men vadå? Varje gång du bakar vill jag äta kaka liksom. Är det det man syftar på? Ja, men vi säger det. Ja. Nej, men vi vet inte. Eller liksom. Ärligt nog så vet vi inte. Vi har inte ja, men vi har inte skrivit låten, så vi har ju ingen aning om vad de vi egentligen kan, menar. Jag tror absolut inte det handlar om något sexuellt. Jag tror seriöst inte det. Vad tänker du på för annat man kan äta? Nej, men man kan äta kåta katter. Ja. Va? Nej, men för att det, alltså, det kan ju översättas också, eating. Pussy. Ja, oh, gud, tack för att du sa det. Skönt. Nej, bara för att det är cake liksom. Oh, gud, det har inte jag tänkt. Ja, men vad sluta, Oskar, skämtar du? Det finns ju såhär, when honey says dinner is ready, så ligger tjej typ såhär vid en brasa så här, och spread där typ. Inte naken dock, men det är lite så här, det är dinner liksom. Men ja, folk verkar ha kopplat det till det. Jag tror ja, men det makes faktiskt... no sense egentligen, för att det, man säger ju every time you bake, vad menas med det då? Men att man är redo att få en bulle i ugnen. Nej, men gud! Ja, men herregud, vad är det här? Nej, alltså jag tror bara så här... Men jag tror så här, jag tror bara så här... Jag tror att det är en kärleksfull låt, så att det man menar är väl say bara no så här. Nej, men det man menar är bara så här. Say no more. Vi droppar det bara. Okej. Okay. Men hörni, det är inte sexuellt. Det är inte sexuellt. För då skulle jag sjunga den. Vi bara skojar lite. Tolkar du hur ni vill? Alltså det kan ju vara sexuellt också. Vadå? Men hörni, en annan grej med ert nummer. Mm. Den här dödshissen. Yes. Försvann. Som försvann. Vad händer med den nu? Kommer den fortfarande? Ni har inte hittat den än. Nej, den ligger i Face Room. Uppe i Nej. Kommer ni ha den på i helgen? Alltså, vi vet inte, vi ska faktiskt få möte efter det här. Och snacka om numret, vad som ska göras. Mm-hmm. Om vi ska göra något mer eller ja, vad vi känner liksom. Ja, men vad känner ni då? Nu har ni kört både med och utan den här hissen. Mm. Vad gillar ni bäst? Alltså man blir mycket mer fri. Alltså så här, i slutet och verkligen kan så här, bara gå på feeling och bara så här, uttrycka det på ett annat sätt. Där uppe så har man liksom en grej som håller fast den. Man kan inte röra sig någonting. Ni har de här selarna. Ja, exakt. Det blir för mycket landskapskänsla typ. Bara. Mm. Speciellt i tv. Det är en väldigt så här, häftig arena-grej. Att bygga upp och så sputar det därifrån. Men det är... Vi behövde mer så här, nå ut med vår energi på scen. Till dem där hemma också. Ja. Och det tycker vi har varit lyckat ändå. Vi gick vidare. Så det, så det kanske var hissen. Precis. Nej, men det var en bra ändning. Här. Jag måste bara säga något nu. Förlåt att jag avbryter. Nej, jag fastnar jättemycket. Nej, men alltså, din lugg är ju helt perfekt just nu.
Nej, tycker du? Vänta, ja. Kan du filma luggen här i kontrollrummet? Ja, där har vi luggen. Kolla! Den är verkligen helt perfekt platt. Va? Asch. Gud, sluta, jag blir nervös. Men ni vet verkligen hur man kommer bort från ett ämne. Ja, vi är duktiga på det. Ni har de bästa politikerna. Vi kan ge väldigt politiska svar. Ja, jag känner det. Men hör ni chanserna då? Vad tror ni om dem? Alltså, så här, jag gillar ju verkligen katter. Och det är... Nej. Det kommer från ämnet. Lol, du snackar jaha. Som långbent. Du menar alltså på finalen? Ja, exakt. Vi, klart man hoppas. Jag, så här, det har ju typ aldrig varit ett pojkband som har kommit till Eurovision. Nej, från faktiskt. Sverige. Så det är ju typ nytt. Och sen så... Men så här, det är jättehög konkurrens. Men vi ligger så här bra om man ser musikmässigt på Spotify, vilka som har graderats. Vi ligger typ 3 eller 4 eller sånt där. Nej, det gör vi inte. Men ja, du menar så. Du fattar jag menar. Ja. Nu, jag förstår vad du menar. Ja. Men det är ett väldigt bra startfält i finalen. Riktigt bra faktiskt. Men topp 5 får man ju ändå hoppas lite på. Ja. Men vi tror på alla som röstar på oss. Vi tror på dem. Jag har sagt hela tiden sen första början, topp 3 vill jag. Det vill du. Det vill jag. Men jag tänker internationella juryn. Mm. Hur ser du? Alltså, känns det inte som att ni har ganska bra chanser hos dem? Jo, alltså ja. Säg inte för mycket nu om här. För det är jag lärt oss. Var, hon sa tror. Ja, men det enda vi har lärt oss om den här tävlingen. Det enda vi har lärt oss om den här tävlingen är att ingenting är självklart. Jag sa inte att det är självklart. Och har ni någon sån här tvångstanke att ni inte får tycka att någonting ska gå bra? Nej, men vi har tvångstanke av, i alla fall mycket jag och Oskar. Omar gillar att tro, så det är bra att vi står för, vi är 3 pers. Nej, det jag ska inte tro. Jag ska en kan tro, några kan vara lite pessimistiska. Men så här, vi hoppas ju, men vad som helst kan hända, så det är det. Så här, vi hoppas att vi, folk gillar vårt nummer, vår låt och allt sånt där. Men sen så är det helt upp till svenska folket att bara känna, och sen internationella juryn också. Att så här... Vad de gillade den dagen, vad de tyckte lät bäst och så bäst ut. Alla har ju olika smak, så det är väldigt svårt. Mm. Och det är sjukt många som ni ska tävla mot. Och jag har klippt ihop alla, så vi ska kika lite på vilka det är som ni står emot. 30 ton ljusanläggning. 300 akkrediterade journalister. Och 27 000 publikplatser. Ja, äntligen är det dags för årets final i Melodifestivalen. Och här är de som slåss om platsen till Eurovision Song Contest. Först ut är Ace Wilder med Wild Child. Boris René med Her Kiss. Lisa Ajax med I Don't Give A. Robin Bengtsson, I Can't Go On. Jon Henrik Fjällgren, Feat Anina, med En värld full av strider. Anton Hagman med Kiss You Goodbye. Mariette med A Million Years. Foe and O med Got a Thing About You. Nano med Hold On. Victoria, As I Lay Me Down. Benjamin Ingrosso, Good Lovin'. Och sist men inte minst, mannen som fyller 88 dagen efter finalen. Ove Törnqvist med Boogeyman Blues. 88 år, det är typ alla är tillsammans. Och jag kanske till och med. Ja, det är helt sjukt. Det är det, 2, 4, 6, 8, ja. Ja, det är helt sjukt. Det är nog. Det är galet. Det är galet, kul att han är i finalen. Ja, verkligen. Men vi snackar lite om Benjamin Ingrosso nu. Mm. Han kommer ju komma hit imorgon. Mm. Nu har ni chansen att säga precis vad ni vill till han. Något snällt, kanske. Där kan kolla. Jag är inte bort där imorgon. Jag vet att du kommer bli nervös. Men det har varit här. Vi har suttit senast. Ta hand om dig. Gör det här rätt nu. Det här ligger allt i dina händer. Alla som ser det här kommer avgöra om du kommer gå vidare till Eurovision. Åh, herregud. Jag vet inte hur jag ska tolka de här två. Men jag hoppas att det nej, känns tvärtom. Nej, bara kärlek. Kärlek, gubben! Ja. Åh. Men hörni, vi har snackat mycket Mello. Vad kommer hända efter Melodifestivalen om vi säger efter Eurovision kanske också och sådär, om ni skulle ta det? Ja, just det. Ja. Vi släpper album snart. Mm. En singel först, förhoppningsvis. Singel först, men albumet är typ klart. Albumet är typ klart. Låt.
valen i alla fall. Ja, de är inne på mastering och sånt nu och verkar klara. Så det är väl typ det, och sen så kom, när man släpper ett album så kommer ju extremt mycket med det. Då är det spelningar. Mm. Det är promotion, turnéer och det är mycket alltså. Så vi kommer att gigga, släppa musik, men sen bara fortsätta liksom försöka sprida oss internationellt i Europa. Ja, men kanske ni tre kommer i alla fall hålla ihop nu. Ja, ja, vi har inte några planer på. Inget planer på att tagga än. Nej, okej. Okay. Och sen saker apropå... Jag tänkte ju bli bartender, men får se. Jag pratade lite om bartender innan, så det var där. I vår podd, så att det är därför. Aha, okej. Okay. Mm. Mm. Den kan man ju höra sen. Mm. Mm. Men apropå singel. Ja, vilken bra jag. Jävlar, just nu är Got Think About You. som är singeln. Vänta, jag? Mig nu? Ja. Every time you bake, I want to eat cake. Skämt. Nej, men. Jag älskar de här. Men du är singel? Eller? Nej, faktiskt inte. Nej, berätta. Nej. Det är, så här, vi är väldigt hemlighetsfulla med allt det här. Det tycker vi är ganska underhållande, faktiskt. Men jag är inte singel. Jag är väldigt nervös när du frågar. Nej, men jag har en flickvän. Jag har varit lite från sig, men ja. Jag har en... Är det någon man vet vem det är? Nej. Det är någon... Ingen celebrity, ingen Kim K och nej. Kanye här. Men det kanske blir. Hon har väldigt mycket talang i saker. Åh, vad spännande. Vad spännande. Mm. Okej, okay, men kommer hon vara med i helgen? Får vi se. Någonstans i publiken. Det lär märkas. Ska du fria? Press är på plats. Så det lär ju märkas. Vore sjukt om du friade dock. Men oj, vad ska jag göra det? Jag vet inte, det vore sjukt bara. Mm. Okej, okay. Du är inte singel. Är du singel? Jag är singel. Okej. Okay. Ready to fucking mingle. Ja. Det är därför du har fått den här linjen med I wanna eat. Ja. Nej, men så jag. Du har chansen nu. Inte för att du behöver den kanske, men berätta vad du söker. Han var den här lilla pojken. Så här. Jag får, så här, de får komma till mig. Ooh. Jag är inte den som raggar på det sättet. Liksom. Aha. Men du, förutom ibland. Jag kan tänka mig att det är många som liksom hänger efter dig. Hur ska man få din då? Uppmärksamhet om man är intresserad? Men det beror på vad du menar. Vad du hänger efter mig. Ja, men jag kan tänka mig att det är både tjejer och killar som hör av sig. Mm. Vilka svarar du på liksom? Nej, men alltså jag vet inte riktigt. Det är bara, I go lite du på. Vad är det här? Nej, men vi pratar inte mycket om våra privata liv. Nej, vi har inte vänt det. Nej. Tack för det. Nej. Ja. Okej, vad spännande. Tycker du att vi är diffusa? En lite, men vi har ju en kvar som kanske är mer öppen. Ännu mer diffus. Jag är den som öppnas av alla, om inte någon märker. Faktiskt. Framförallt med kärlekslivet här. Nej, men du är ju inte singel, det vet vi ju. Det är alla spekulationer, eller? Det är så kul för alla är så övertygade om allting som skrivs. Jaha, du kanske är det. Ja, vem vet. Ja, vem vet. Nej, men varför pratar just... inte jag med nej, okay. Er. Käften, backa. Varför just kärlek? Backa. Gå ifrån. Nej. Nej, det är inte. Du är inte singel? Nej. Men, ja, alltså såhär, vi har ju lämnat det där till vår privata sida liksom. Mm. Och bara såhär, väljer att inte, ja, gå ut med det. Mm. Är det för att liksom, jag vet ju att ni är ju mycket rampljusa, men för att behålla liksom någonting? Ja, alltså så här när man har ett sånt här jobb som vi har och det är liksom mycket man lever i offentlighetens sida, så blir det så viktigt att ha såhär sin egen integritet och liksom kunna bibehålla sitt privatliv och verkligen värna om det. Och det har vi ändå gjort, alltså så här, det har vi alltid gjort från första början. Ja, folk tror att det är någon ny grej att vi försöker, för att det är så här spekulationer om folk som det kan vara att vi dejtar eller whatever. Mm. Men vi har alltid varit väldigt hemlighetsfulla med det och inte liksom Alltså vi har ju dejtat under de här åren och ingen har ju fått reda på det. Singlar i 3 års tid. Ja, men det, liksom... det har inte alls varit så. Men det är bara för att man vill ju som sagt ha sin egna bubbla. Och hur, alltså, mänskligt liksom. Ja, det är klart. Mm. Det är helt förståeligt. Jag förstår det. Mm. Även om ni pratar öppet om ert könshår och sådär. Så. Ja. Det finns men det beror på vad man värderar liksom. Ja, men... se vad man tycker är. Vi är ju väldigt öppna, tycker jag ändå. Jo, men det är vi. Det är verkligen. Men det är vissa grejer som man håller till sig själv. Mm. Mm. Och vissa har den gränsen längre fram och längre bak.